nyss fyllda 90, men still going strong är Harry vår Harry Persson. Hans fru Marianne backar upp med sin sång, sin Harry, sin Harry Persson. Han spelar sitt piano runt i Göteborg, han hörs varje torsdag på Frölunda torg. Jag vill överräcka en blomsterfylld korg till Harry. Vilken Harry? Jo, Harry. Vilken Harry? Jo,